Det här är ankan Edvind. Den ser ut som en badanka, men den trivs också på land. Och där kan den spela vaggvisor, vara en del i ett iPad-spel eller lysa i olika färg beroende på vad du väljer i appen. Den kan hålla koll på temperaturen i rummet och så har den förstås blåtandskoppling till mobilen. Och den kommer att komma under andra kvartalet i år för $99. Och det här måste ju då vara världens första interaktiva digitala gummianka.